Testa. Eller det kanske går fort. Ja, just det. Jag vill alltså testa. Vet du vad? Fuck it. Testa. Alltså fan, det är sjukt hur snabbt det går med skidor. Man bara, vroom. Oh my god, det går ju knappt att svänga. Eller ens. Jag tog den dåligt. Alltså det är så jävla jobbigt hur man börjar åka baklänges efter hösten. Ja, det är det enda jobbigt. Det är inte skönt, för det är... Det jobbiga sen att man ska åka in i en skog. Nu går det fort. Oh my god, jag kom igenom i... Det är som var långt framför mig på typ en sekund. Oh my god, det är så fucking snabb. Stanna. Sådär. Skjut upp. Oh my god, oh my god. Nej. Oh my...